Det här ämnet Gud och gudarna, det skulle man ju kunna tala över under andra rubriker också, exempelvis folket och folken i Gamla testamentet. Man skulle kunna tala över det under rubriken universalism och partikularism. Jag ska förklara termerna strax. Man skulle kunna tala om det under rubriken konflikt och identifikation. Jag har valt att koncentrera mig på några bibeltexter, framförallt då Genesis 12. Och jag föreslår att vi slår upp Genesis 12. Därför att det vi nu ska försöka leta reda på är ju den bibliska grunden för mission. Och i den här morgonen den bibliska grunden för mission i Gamla testamentet. Och vi tolkar nu Gamla testamentet utifrån dess uppfyllelse i det Nya testamentet. Jag tror det är viktigt att man tänker igenom premisserna för ett sånt här bibelstudium, ett sånt här bibelföredrag. Jag tänker inte ge ett religionshistoriskt föredrag, för det är jag inte tillräckligt kunnig i för det första. Och för det andra så är experterna så pass oeniga, så det skulle ändå bara bli att man presenterar då en lång rad teorier. Jag tänker heller inte nöja mig med att ge ett historiskt kritiskt föredrag över hur den absoluta monoteismen växer fram i Gamla testamentet. Jag kommer däremot att se på de här gammaltestamentliga huvudtexterna utifrån facit i Nya testamentet. Och det är klart, det är viktigt att vi är klara över att det är så vi läser Gamla testamentet i den kristna församlingen. Vi får väldigt hjälp av religionshistorisk forskning. Vi får mycket hjälp av historisk utforskning och historisk tolkning av Gamla testamentet. Så det är väldigt goda hjälpmedel, men vi sätter in det i en ram som är uppfyllelsen i Nya testamentet. Så vi ser Gamla och Nya testamentet som ett enhetligt gudomligt handlande till frälsning för mänskligheten. Och därför är det viktigt att vi får hjälp med en slags frälsningshistorisk syn som håller ihop Gamla och Nya testamentet. Det är en av de större teologiska problemen i kyrkolivet idag, exempelvis i Sverige, men också annorstädes. Att veta hur man ska hålla ihop Gamla och Nya testamentet, hur man ska skilja på dem. Du försvann det från min där när du tar telefonen. Oj då. Väl in den där. Men jag ska börja röra på mig. Ni vet, här i Uppsala har vi ju nu introducerat en helt ny talarteknik som jag personligen djupt uppskattar, måste jag säga. Det vill säga att man går på en scen och har minst 25 meter till förfogande åt olika håll, och så kan man gå upp och ner för en trapp, och så har man micken på bröstet. Den peripatetiska skolan. Jag uppskattar det mycket själv, måste jag säga. Man kommer ju igång på ett helt annat sätt. Och man får ha mycket fotarbete och handarbete. Jag vet inte om ni har testat det, men det är sant alltså. Jag tror icke Gud har tänkt att vi ska sitta och undervisa eller stå på samma fläck och undervisa, utan att vi ska röra oss och undervisa. Gud har inte tänkt att vi... Han har inte skapat oss för att sitta speciellt mycket överhuvudtaget. Mängder av ryggskador beror på detta. För att ta det som ett exempel. Han har tänkt att vi ska röra oss. Utom när vi sover. Nåväl.
Jag ska börja med någonting så enkelt som att rita ut ett timglas. Och idén har jag ju inte hittat på själv. Den har jag tagit från Bengt Sunklers missionens historia. Och han har säkerligen tagit den ifrån Kuhlmann och andra i sin tur. Så det blir ungefär så. Det finns en predikanthistoria. Då en känd predikant i EFS predikade i Stockholm. Användes av ett material som han hade fått av en äldre predikant. Och den äldre predikanten kom fram efteråt och sa: Gud välsigne tjuven. Det är nog så med oss alla. Det här timglaset, det visar en frälsningsaktivitet med dubbel rörelse från Guds sida. Om vi nu börjar här längst upp. En dubbel rörelse som går från alla till en och från en till alla. Här har vi då alltså alla. Och här nere kommer vi då till en. Och här har vi återigen alla. Man ser ju att så här har ju faktiskt författaren till första Mosebok tänkt det hela. Han börjar med att Gud skapar alla människor. Och detta universalistiska motiv, eller universella motiv, det, så att säga, dyker ju upp inte bara då i Genesis 1 och 2, det dyker ju upp mycket tydligt i 10, där det är 70 nationer, det är 70 namn som nämns, men varje namn står för en nation. Det vill säga, nu gäller Noaförbundet alla de nationer som kommer ur Sem, Ham och Jafets länder. Och denna universella linje finns företrädd i Gamla testamentet genom hela Gamla testamentet. Men den bryts med en partikularistisk linje. Men innan vi kommer dit så ska vi ta nästa skikt i den gammaltestamentliga frälsningshistorien. Det är då alltså fallet i Genesis 3. Och sen upprepas fallet berättelsemässigt av Abel och Kain. Och sen då folkens ondska. Och det leder till syndafloden. Så här har vi alltså fallet och här har vi syndafloden. Och den drabbar också alla människor. Men i fråga om syndafloden så är det dock en familj som räddas. Och där börjar då en partikularistisk utkårelse av några få. Men några få räddas för att det ska komma hela mänskligheten till del. Och därför så finns det ju ett noakidiskt förbund här uppe i Genesis 9. Som vi inte ska titta mycket på, men som spelar en stor roll. Och som många anser vara den första missionsbefallningen. Sen så kommer då utkommelsen av ett speciellt folk. Vi kommer då till Abraham-historien i Genesis 12. Och jag ska återkomma till den sen. Och ett speciellt folk. Det är det som man nu kallar med en teologisk term, en partikularis. Det vill säga ett speciellt, a particular people. Ett speciellt folk är utkorat och utvalt. För att vara uppenbarelsemottagare, inneha uppenbarelsestoffet. Och det är utkorat för ett speciellt ändamål som jag strax kommer tillbaka till. Detta folk, det genomgår nu en frälsningshistoria. Och här har vi nu Abraham, Isak och Jakob. Här har vi Mose, här har vi Exodus och uttåget ur Egypten och befrielsen från Farao. Här har vi förbundet som upprättas vid Sinai. Här har vi Toran som ges åt Israel. Här har vi profeterna som framträder för att förtydliga Toran. Men folket som helhet
avfaller. Och det blir en helig rest. En rest kvar hos profeterna. Och denna rest smälter ihop så till den milda grad så det bara blir en enda kvar. Det är Herrens lidande tjänare som vi då tolkar som en individ i det här perspektivet. En individ som dock i sig på ett hebreiskt kollektivt sätt förkroppsligar hela sitt folk. Det är Herrens lidande tjänare i Jesaja 53. Och Herrens lidande tjänare i Jesaja 53 och människosonen i Daniel 7. Det är de två huvudprofetierna utifrån vilken Jesus förnämligast tolkar sin mission och sin uppgift. Och han gör en koppling som är oerhört originell, även rent exegetiskt. Mycket originell exegetisk koppling. Som knappast forskarna säger som alltid om allting. Men speciellt om huruvida det är före Jesus eller i Jesus samtidigt. Överhuvudtaget bland rabbinerna finns den här kopplingen att Herrens lidande tjänare och människosonen i Daniel 7 ska vara samma sak. Men den kopplingen gör Jesus. Och då har vi så att säga arbetat oss igenom den gamla testamentliga frälsningshistorien. Och sen då vänder ju hela förloppet från den ene, den ende som är utkårad och som är ställföreträdare. De här två begreppen spelar ju en oerhörd roll, utkårelsen och ställföreträdarskapet. Det är ju huvudorden i hela det här frälsningshistoriska tänkandet. Han lider döden för allas synd och sonar allas synd. Och sen så går nu budskap, rörelsen, riktningen från en till flera, till apostlarna, till kyrkan, Jerusalem, Samarien och till jordens ända. Och då så att säga, är vi tillbaka i utgångsläget att Gud är allas Gud och Gud vill ha erkännande från alla att han är allas Gud. Det här är det berömda timglaset ifrån Bengt Sunklers missionshistoria som säkert flera av er har läst. Och tanken är alltså att en minoritet utkoras för att på ett ställföreträdande sätt bära och förmedla välsignelser till förmån för den större helheten. Och vi går nu till Genesis 12 och läser från den första versen. Och Herren sade till Abram, gå ut ur ditt land och från din släkt och från din faders hus bort till det land som jag ska visa dig. Så ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig, göra ditt namn stort, du ska bliva en välsignelse. Och jag ska välsigna dem som välsignar dig och den som förbannar dig ska jag förbanna. Och i dig ska alla släkter på jorden vara välsignade. Här möter vi nu i det här uppdraget och i den här välsignelsen och i det här löftet som Gud ger. Så sägs det alltså tre saker om Abraham. Han ska få barn, han ska få ett land, han ska få välsignelse. Men denna välsignelse, den ska inte bara gälla hans biologiska efterkommande, hans land i materiell bemärkelse, utan alla släkter på jorden ska vara välsignade genom Abraham. Och här märker ni alltså att det partikularistiska motivet, utkårelsemotivet, att ett litet minoritetsfolk utkåras, det förbinds med det universella motivet. Denna utkårelse sker för att
ytterst alla släkter på jorden ska bli välsignade. Och det är en påtaglig spänning under hela Gamla testamentets historia mellan detta partikularistiska motiv och det universella motivet. Det är en av huvudspänningarna i Pauli möte med sin samtidsjudendom och i Pauli privata brottning, som så att säga blir en typos för urkyrkans brottning. Och väldigt många texter i apostlagärningarna berör ju just det här. Apostlagärningarna, Lukas ägnar ju väldigt mycket tid åt att berätta om den här brytningen och vilka tuffa medel som Gud måste ta till för att få urkyrkan i Jerusalem att gå ut ur sin partikularistiska ram och gå in i det universella perspektivet och handla och reagera efter det. Och det är ju där Paulus är den store banbrytaren teologiskt som tänker igenom det här. Men redan dessförinnan har ju Petrus lärt sig sina läxor i Apostlagärningarna 10 och 11. Och det är klart att den här brytningen mellan partikularism och universalism, den är precis lika existentiellt påtaglig i hela den kristna församlingens historia. Jag höll på att säga att vi ligger ju på ett sätt sämre till än judarna. Det måste man säga. Därför att om någon religion under vissa tider har varit partikularistiskt insnävad, så har det ju varit den kristna kyrkan på sina håll. Den har ju verkligen varit provincialistisk. Och vi tenderar och frestas att bli fruktansvärt inskränkt provincialistiska. Och att sabotera Guds missionsbefallning på alla sätt och vis. Nåväl. Om vi nu snabbt drar genom den gammaltestamentliga frälsningshistorien, så kommer det universella motivet först fram mycket tydligt i profetismen. Och framför allt hos profeter som Jesaja och Jeremia och Hesekiel. Och vi ska återkomma till det. Samtidigt som det alltså finns den här brytningen, så finns det då en brytning mellan tron på Gud, Jahve som Gud uppenbarar sig som förbundets Gud, som den Gud som möter Mose i Exodus 3, och sen som Gud framträder i alla uppenbarelseformer, och de andra folkens gudar. Men även där så är det inte bara en entydig konfrontation, konflikt och antagonism. Utan det finns också en linje av identifikation mellan den Gud som uppenbarar sig för Abraham, Isak och Jakob och den Gud som man redan tror på i Jerusalem och i Kanan. Och det här är väldigt svåråtkomligt, men det är ju ändå oerhört påtagligt att det finns en, så att säga, kontinuitetslinje, om vi kallar det för det. Det finns en identifikationslinje, om vi börjar med den. När det exempelvis i Genesis 14 berättas om hur Abraham slår kung Kedor Laomer och besegrar Lot och hans familj. Då heter det i vers 18 i Genesis 14: Om Melkisedek, konungen i Salem, lät bära ut bröd och vin. Denne var präst åt Gud den högste. Och här har vi alltså El Elyon, som är en religionshistoriskt sett en himmelsgud, en höggud i Jerusalem. Och denne himmelsgud och denne höggud i Jerusalem
tror och dyrkar prästkonungen Melkisedek, vars namn betyder att rättfärdigheten är konung, eller konungen är rättfärdighet, vilket man vill. Det här är ju en märklig berättelse. Den namnet Melkisedek dyker sedan upp i Saltaren 110 och spelar utomordentligt stor roll i Hebreerbrevets utläggning. Då Hebreerbrevets författare så att säga lägger Melkisedek så att säga i våningen ovanför Aaron och det aronitiska prästerskapet härstammande från Sinai. Det har en klart lägre dignitet för Hebreerbrevets författare än Melkisedek, som kommer så att säga från ingenstans och som därför har evighetens märke över sig i Hebreerbrevet och därför är förebild för Jesus Kristus som är preexistent och kommer från Gud. Men här så att säga accepterar Abraham utifrån det han vet om Gud och utifrån alla de gudsuppenbarelser han har fått och utifrån den uppenbarelse han nu besitter, så kan han så att säga, han har ett inbyggt kriterium på något sätt, så han kan avgöra att detta är samma Gud som har uppenbarat sig för mig i Ur i Kaldén och fört mig till Haran och sen till Kanans land. Och lägg märke till, det är en universell Gud. El Elyon är jordens skapare. Himmelens och jordens skapare. Så att det är inte en partikularistisk Gud som bara är bunden till Jerusalem, inser Abraham. Utan det här är den Gud som har skapat himmel och jord. Och därmed har så att säga rätten till himmel och jord. Och har rätten att utöva jurisdiktion, att döma. Det finns mycket mer att säga om det här, men vi ska inte göra det just nu. Jo, det finns något mer som jag ska säga just nu. Till det här identifikationsmönstret, identifikationslinjen mellan Gamla testamentets uppenbarelse och andra folks religioner hör det kungasakrala mönstret i främre orientalisk religion. Och det dyker upp här. Det är alltså en prästkonung. Alltså en människa som är kung och som är präst och som är förmedlaren mellan Gud den högste och sitt folk. Som är en slags ställföreträdare och representant. Och det där mönstret känner vi till ifrån syrisk religiositet. Ifrån Mari-texterna, Ugaritriket. Och hela det religiösa mönstret utsäger att Gud har gjort kungen till sin representant och kallar honom för sin son. Och kungen utför på ett ställföreträdande sätt en gång om året ett offer, ett soningsoffer för folket. Han dör, han uppstår på något rituellt sätt. Och därmed så är relationen mellan Gud och folket återupprättad. Därmed är fruktbarheten säkrad. Det kommer ett hieroskam och ett heligt bröllop med i samma ritual. Och det är helt klart att det här språket, de här föreställningsformerna, det här mönstret återfinns mycket tydligt i Gamla testamentet, i de mest centrala texterna i Saltaren, Jesaja. Och enda sättet att tolka det där är att Gud har låtit detta mytologiska mönster uppstå. För att en gång i historien fylla det med ett historiskt innehåll. Det är också helt påtagligt att Javetron så att säga ändrar på innehållet i det här mönstret. Det är helt klart. Men mönstret är ju väldigt tydligt. Redan ett förbibliskt mönster. C.S. Lewis, som ni ju känner till.
han nämner ju om att det var just förekomsten av ett sånt här mönster och att det hade fått sin historiska uppfyllelse i kristendomen som gjorde att han så att säga, överhuvudtaget första gången började reflektera över att kristendomen kunde vara sann. Så det spelade en väldigt apologetisk roll för honom, det här sättet att tänka. Vi kan sen ta andra namn på Gud i 17:1 i Genesis. Där uppenbarar sig Herren för Abraham och kallar sig: jag är Gud den allsmäktige El Shaddai. Och det är ju också en term, ett namn på Gud i Kanans land före Abraham. Och vi har El Olam i 21:33. Där det heter att Abraham planterade en tamarisk vid Beersheba och åkallade där Herrens, den evige Gudens namn. Och vi kan ta i 16:13, där vi har den här berättelsen om Hagar och Ismael. Där heter det att hon gav Herren som hade talat med henne ett namn i det hon sa: du är seendets Gud, El Roi. Det är också ett namn på en kananeisk gud. Eller namnet på ett av namnen på Gud i Kanans land på den tiden. Och det finns något till eventuellt. Så att det är helt påtagligt att somliga kananeiska gudsbeteckningar överförs på Gud Jahve, på Herren Gud. Det är helt påtagligt. Och det är också helt påtagligt att ett visst kungasakralt religiöst mönster övertas av det judiska folket, det hebreiska folket, men fylls med ett annat innehåll. Detta om så att säga identifikationen. Ja, vi kan som ytterligare exempel på en positiv relation mellan Israels tro och andra folks religion ta att Moses svärfar Jetro, som ju är en goj, en icke-jude, han spelar ju en positiv roll när det gäller att, så att säga, lära upp Mose hur han ska organisera folket. Där är det ju också mycket påtagligt en positiv relation mellan Mose och religiösa mönster och sociala mönster som finns utanför förbundsfolket. Men samtidigt så är det ju konfrontationen, konflikten, som är det mest förhärskande draget i Gamla testamentet mellan Gud och gudarna. En konflikt på liv och död. Vi behöver ju bara tänka på kampen mot Baal, mot kananeisk fruktbarhetsreligion, kampen mot Astarte, kampen mot Moloch. Sen är det inte kampen mot Marduk, Babylons gud. Sen är det ju intressant att lägga märke till att i profetismen, framförallt hos Jesaja, där är det ju inte längre då kampen mot fruktbarhetsgudar och fruktbarhetsriter som är i centrum, utan där blir det kampen emot politiska stormakter, kampen emot att man sluter förbund med politiska stormakter och litar på dessa och underförstått dessa gudar därmed. Så det sker alltså en skillnad i konfrontationen. Sen återkommer denna skarpa konfliktkonfrontation igen i Esra Nehemja när folket har återvänt från Babylon och ska bygga upp sitt land och templet och Jerusalem igen. Och den här kampen är ju en kamp på liv och på död. Ta exempelvis berättelserna om Elia och hans kamp mot Baals profeterna då i Första Konungaboken 18. Det är en dråplig kamp. Det slår ju en hur ironisk och hur hånfull Elia är och hur förakt full han är gentemot Baals kult. Det finns inte
tillstymmelsen till dialogisk atmosfär hos Elia. Han är ju så grov i sin polemik, så det är bara i Norrland som vi uppskattar hans polemik. Men i södra Sverige går det ju inte att läsa vissa verser. Snörper missionsvännerna på munnen och tycker det är högst opassande att liksom antyda att Bar har gått på dass och därför inte gått på do alltså, och därför inte har tid att svara, för han är upptagen av sina bekymmer där. Sånt skrattar man gott åt i Norrland, men i Skåne så ser man mycket bekymrad ut över den sortens humor. Så att det finns en fullständig konfrontation som huvudlinje mellan Gud och gudarna i Gamla testamentet. Men det finns en mindre linje som förutsätter en mycket, så att säga, vänskapligare relation till somliga religiösa företeelser utanför Israels folk. Och vad det då får för konsekvenser för oss, det är ju inte så lätt att säga i diskussionen idag i förhållande till andra religioner. Men det är klart att här har missionen i alla tider, så att säga, vägt mellan att gå på den totala konfrontationslinjen respektive att gå på en mer kontinuitetslinje, en identifikationslinje, åtminstone en akkommodationslinje. Men jag är nu inne på det här rent religionshistoriska. Låt mig också då säga alltså att under Israels historias första skikt så räknar ju israeliterna med att, så att säga, varje folk har sin gud. Och de har Gud Jahve som sin gud. Det där kan du ju se exempelvis i första Samuelsboken 26. Att David räknade med att de som uppehöll sig inom andra gudars landområden, de skulle tjäna dessa gudar. Så man hade en föreställning om att, så att säga, varje land, varje region hade sin gud. En princip som ju sen dyker upp då inom protestantismen på 1500-1600-talet. Att den religion, den utformning av den protestantiska tron kungen hade, det skulle riket ha, punkt slut. Det är exakt samma tankegång som David förutsätter här i första Samuel 26:19. Och patriarkerna folk var ju inte renodlade monoteister. Tänk på Rakel med alla sina husgudar i Genesis 31-34. Så att man får nog räkna med att det är uppenbarelsemottagarna som har en monoteistisk praktiserande religion, om vi uttrycker det så. Men att folket i stort är i högsta grad i gråzonen mellan praktiserande monoteism och praktiserande polyteism. Och att det håller i sig genom hela Israels historia, tror jag nästan att man kan förutsätta. Att den stora folkhopen har det på det sättet. Däremot så dyker absolut monoteism, menar forskarna, först upp hos Jeremia och Jesaja. Det vill säga att det finns bara en gud. Det finns inga andra gudar, punkt slut. Men däremot när första budet ges på Sinai, du ska inga andra gudar hava jämte mig, då är alltså uppmaningen till Israels folk att bara tro på Jahve. Men Israels folk, så att säga, har säkerligen ingen uppfattning om att de andra gudarna inte skulle finnas. Det förutsatte de att de gjorde. Men de fick nu sig tillhållt att de skulle hålla sig bara till Gud Jahve. Och man ser hur första budet tillämpas i början, så är det ju med en väldig udd mot fruktbarhetsgudar, mot
spiritism, mot astrologi skulle vi säga. Sen så att säga, ökar insikten i det israeliska folket i och med att uppenbarelsen växer och når sin höjdpunkt i och med profetismen. Ungefär så tror jag man får tolka det. Nåväl, nu har jag sagt det jag tänkt säga om det rent religionshistoriska och historiska. Nu går vi till texterna igen och startar alltså med Genesis 12. Det som alltså är så påtagligt är att Israels folk är utkorade för att vara Guds speciella egendomsfolk, men de är inte utkorade för att vara sig själv nog, utan de är utkorade för att vara ett ljus för de andra folken. Och i det slutperspektiv som vi får i Nya testamentet så innebär det att Israels folk är utkorat att vara ett missionsfolk. Men det finns en mycket påtaglig skillnad mellan Israels folk som missionsfolk och den kristna församlingen som missionsfolk. Man kan säga att Israels folk som missionsfolk, de är kallade att utöva det som i modern missionsteologi kallas för Christian presence. Det är nästan det bästa sättet att tolka de gammaltestamentliga texterna. Det vill säga, de ska vara hängivna Gud i lydnad och vara ett slags gudomligt audiovisuellt hjälpmedel på hur dan Gud den helige är i dom och i nåd, hur dan Gud är i barmhärtighet och kärlek. Det ska Israels folk vara det förnämliga paradigmet på. Men de får inget uppdrag att gå ut med budskapet över gränserna. Det kommer först i och med Nya förbundet och Jesus Kristus. Och därför så är, så att säga, riktningen mellan folket och folken i Gamla testamentet en centripetal riktning. Det vill säga, det går från utkanten in mot centrum. Folken ska komma till Jerusalem för att tillbedja. I Nya testamentet är det en centrifugal riktning, alltså mittpunktsflyende. Där går det från Jerusalem till Samaria till jordens ände. Det är den stora huvudskillnaden mellan Israels folk som missionsfolk och den kristna församlingen som missionsfolk. Och därför så är all koncentration i Gamla testamentet lagd på att Israels folk ska lyssna in sig på Gud och lyda Gud. Och genom att det lyder Gud så indirekt vittnar det för folken. Genom att det återspeglar Guds helighet, Guds barmhärtighet, Guds makt, Guds kraft, Guds godhet. Det är Christian presence, alltså att man inte proklamerar, man predikar inte om Gud, men man lever så att folk attraheras. Och det ges det då en lång rad exempel på hur folk attraheras i Gamla testamentet och dras till Israels Gud. Vi har då Jethro, Moses svärfar. Vi har den blandade folkhop som följde Israels barn genom öknen. Det var nog många skäl till att de gjorde det. Men det är helt klart att det är en attraktion som finns med där och som gör att de hänger på också. Vi har
Ruts bok är ett typexempel på det här. Hon attraheras av Israels Gud och dras till tro på Gud. Vi har Naaman. Där spelar ju faktiskt en fången israelitisk tjänsteflicka rollen av missionär. Hon har faktiskt berättat om att Gud Jahve gör mäktiga under genom Elia. Det finns säkerligen flera, jag har dem uppskrivna men jag kommer inte ihåg alla. Exempel på människor som har attraherats. Det finns egentligen bara ett enda exempel i hela den gamla testamentliga kanon på att en person får ett uppdrag att predika för hedningarna, och det är Jona. Och han gör då rakt tvärtom. Och hela den boken kan ses som hur Gud tuktar en missionär som är odräglig och oomvändbar i stort sett. Och att den boken har kommit in i Gamla testamentets kanon är märkligt. För den har ju en våldsam udd emot den israeliska partikularismen. Alltså en total oförståelse för att det finns det här vittnesbördsuppgiften gentemot andra folk än som Christian presence eller som Jewish presence. Israelite presence. Det här blir då så att Israels folk genom sitt sätt att vara till på ska väcka en tro på att Gud Jahve är hela världens Gud och den som man ska lita, dyrka och lyda. Man kan se det där, tror jag, redan i Genesis 12. Vi har en berättelse att det uppstår hungersnöd i landet, vers 10. Abraham drar ner till Egypten. Och han har en vacker hustru. Och han är nu osäker på om Gud kan bevara honom i Egypten. Han är ju nomad. Och det är ju märkligt att den här berättelsen kommer nu rakt efter att han har fått det här löftet. Ska nu Abraham så att säga agera i Egypten så att välsignelse tillflyter fara och Egyptens folk? Det är det som är frågan. Det är ju en missionstext det här, tror jag. Det är poängen med att berätta det här överhuvudtaget. Alltså man måste ju alltid fråga sig, vad är poängen med de berättelser som finns? De hade ju säkert kunnat ta 1000 andra berättelser. Varför har de tagit dem som de har tagit? Det är ju sak samma i evangelierna, apostlagärningarna. Varför tar man dem som man tar? Det finns ju ett bestämt syfte bakom vända historia, så att säga. Det är ju inte bara så som vi ibland när vi predikar och inte vet vad vi ska säga. Sen liksom går det på ett tag bara. Utan vi får ju utgå från att den helige ande som inspirerade dessa författare verkligen avsåg någonting med varenda historia och hade en bestämt syfte med det. Och här är alltså syftet att Abraham nu ska dra ner till Egypten. Där ska han tro på Gud, att Gud kan bevara honom. Och genom honom ska Gud välsigna farao och faraos folk. Det är så att säga Abrahams missionsuppgift som missionär när han nu far som flykting eller far undan hungersnöd. Men han sviker omedelbart. Och han försöker säkra sig och säga att Sara är hans syster. Och det visar ju sig att det är ju farao som har det etiska omdömet. Det är ju farao som har den sanna gudsfrukten. Det är ju farao som kan tolka vad som sker. Det är ju farao som har den profetiska insikten. Det är ju hedningen som är god i alla avseenden. Och den utkårade är dålig i alla avseenden. Och får omvända sig och bättra sig. Att det här är poängen med den här berättelsen, det ser man ju när man kommer till kapitel 20. Nu är han i Gerar och nu kommer samma historia. Och jag tror inte att det bara är en slags omedveten replik, dubblett, utan att det är olika händelser. Och Abraham, så att säga, sviker en gång till.
Och där ser man ju mycket tydligt att där i kapitel 20 så är det ju fråga om att han ska nu vara förebedjare. Och det är ju en väldigt viktig bit i en missionsuppgift. Och det går han då in i, men först sen hedningen Hagojen har undervisat honom. Återigen alltså, Israel sviker som uppenbarelsebudbärare, som missionär. Men det är hedningen som har det goda omdömet. Och sen kommer samma sak med Isak i kapitel 26, som ni kommer ihåg. Återigen, det är här filisternas konung, alltså det är Egyptens farao, det är amalekiterna väl, Gerar, heter de inte så va? Nej, Abimelek heter de. Ja, det är de som bor i Gerar, vad de nu är för ena. Och det är filisterna här, som alltså har det etiska omdömet och som utgår ifrån att det finns en rättsordning, det finns en gud som är allas gud, det finns en gud som dömer efter en gudomlig lag. Det är hela tiden förutsättningen hos dessa tre hedniska kungar alltså. Det står här i Bibeln 3 att Gud uppenbarar sig. Ja, just det, det är riktigt. Här har vi alltså en fråga om en, men alltså, hur ska man uttrycka det? Som han har mött, men som nu i det här fallet är samma gud. Så att Israel sviker sin missionsuppgift att vara ljuset som lyser. Nu tycker jag att vi sjunger det lilla ljus jag har. Utmärkt beskrivning av vilken som var Israels folks uppgift under gamla testamentets tid. Och det är ju det som Jesus anknyter till när han talar om staden på berget och ljuset och så. Då rör han sig hela tiden i så att säga, den judiska miljön med gamla testamentet som bakgrund. Och har liksom det i blodet, i ryggmärgen. Detta är det israeliska folkets uppgift och det förs nu vidare i en djupare och större och mer universell bemärkelse i den kristna församlingen som är det. Man vill säga det nya Israel, eller man kan utgöra det sanna Israel, vilket man vill. För att se att det här stämmer går vi nu till Exodus 19. Exodus 19. Bara verserna 5 och 6. Ni har själva sett vad jag har gjort med egyptierna, hur jag har burit er på örnvingar och fört er till mig. Om ni nu hör min röst och håller mitt förbund, så ska ni vara min egendom framför alla andra folk, du hela jorden är min, och ni ska vara mig ett rike av präster och ett heligt folk. Detta är vad du ska tala till Israels barn. Det är alltså tre uppgifter. Min egendom framför alla andra folk. Där har ni alltså det partikularistiska, utkårelsen. Motiveringen är ju universell, ty hela jorden är min. Alltså Gud gör som han vill med det som är hans. Gud är den suveräne och vi så att säga, skriver inte honom på näsan vad han får göra och inte göra. Det är det som står i den här texten. Gud handlar suveränt. Och behagar det honom att utvälja ett litet främre orientaliskt nomadfolk, så gör han det. Och han gör det till mottagare för sin uppenbarelse. Och han gör det till centrum i hela världshistorien. Och därför är handlandet med Israel av en alldeles extraordinär betydelse. Det är nonsens när afrikanska teologer försöker säga att Guds handlande med Afrikas nationer ligger på samma nivå uppenbarelsemässigt som Israels folk. Det är nonsens när man söker hitta frälsningshistorier i buddhism och hinduism. Det är nonsens om vi skulle försöka säga detsamma om våra nordiska fäder. Men det är det ju ingen som än har kommit på. Det är möjligtvis höder myten som har lite positivt innehåll. Men i övrigt så går det inte att göra så mycket av våra nordiska tomtegubbar och Ymer och Thor och Oden och så vidare. Det går att göra lite mer medie av de afrikanska högudsreligionerna. Så vi frestas inte till den här synden i alla fall. Men det är oerhört viktigt.
att man medger att Guds handlande med Israel är så att säga hjärtpunkten i Guds handlande med universum och alla folk och ligger på en alldeles speciell nivå i betydelse, i dignitet. Gud blir inte afrikan, Gud blir inte skandinav, Gud blir inte indier, Gud blir inte kines, Gud blir jude och ingenting annat. Och därmed blir han människa och så att säga allas Gud. Så därför så börjar inte den speciella frälsningshistorien först med Jesus Kristus som man möter i så mycket modern teologi, utan den börjar med Abraham. Och det kan vara nyttigt för oss att tänka på. Och ni ska vara mig ett rike av präster och ett heligt folk. Och ett heligt folk, där har vi alltså relässtationen för den helige guden i sättet att vara, i sättet att handla. Och därför så ges det en Torah med 10 budord, det ges en helighetslag, det ges en profetism i Gamla testamentet. Och det är ju intressant nu att se hur Petrus tolkar det här i 1 Petrusbrevet 2:9. Han griper ju tillbaka på Exodus 19 och säger: ni åter är ett utvalt släkte, ett konungsligt prästerskap, ett heligt folk, ett egendomsfolk. Och så kommer det: för att ni ska förkunna hans härliga gärningar, han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Ni som förut icke var ett folk, det vill säga ni var gojim, ni var icke judar, men nu är ni ett Guds folk. Ni som icke hade fått någon barmhärtighet, men nu har ni fått barmhärtighet. Låt oss nu gå direkt till Jesaja. Därför att det är i Jesaja från och med kapitel 40. Och jag går inte in nu på om det är en eller två eller tre Jesajer, utan nöjer mig med att tala om en Jesaja, men att Jesaja bok talar in i 3 olika kontexter. Och 40-55 talar in i kontexten då Israels folk är i Babylon. Det som nu alltså har skett är att till synes har Israels Gud inte förmått beskydda sitt folk i det politiska tumult som har rått i Medelhavsvärlden och i den här fruktbara halvmånen under 700, 600 och 500-talet. Och det är ju intressant att sätta in detta lilla folk i världens mittpunkt, därför att de råkade befinna sig i den politiska, i den ekonomiska och i den sociala mittpunkten under de här århundradena. Därför att huvudvägen från Egypten till Babylon och Nineve gick ju genom Israels land. Så de kunde inte längre så att säga vara så förskräckligt partikularistiska. De kunde inte längre hålla sig för sig själva. Det gick inte längre för dem att leva sitt så att säga fromma liv som i en floddal i Norge, där man inte har sett någon annan människa på århundraden och där man kan liksom behålla den gamla tron i nerven. Flyttar man till Oslo centrum, så då är världen en annan. Flyttar man från en by i Norrland till en förort i Stockholm, då ser världen rätt mycket annorlunda ut. Och det var exakt det Israels folk fick uppleva. Och då sökte de ju alliera sig politiskt för att klara sig i den politiska hetluften. Och profeterna dömde ut detta som otro. De sökte alliera sig med alla möjliga så att säga, religiösa inflytanden. Och de sökte samtidigt hålla stånd emot dem. Och i detta så går landet, både norr och syd, mot en religiös undergång. Och nu tolkar profeterna det som inte att Gud är maktlös, utan att Gud har dömt Israels folk. Först Nordriket, sen Sydriket. Så det är Gud som har visat att han duger något till, som handlat, men handlat i dom. Alltså det är nu den verkliga tron på Gud arbetar sig fram i Israels folk.
Och när jag skrev upp för mig själv, när jag läste igenom Jesaja kapitlerna här, varför ska man tro på Gud Jahve enligt Jesaja? Varför bleknar alla andra folks gudar bort och blir underlägsna Jahve? Man kunde ju tänka sig rakt motsatt utveckling. Att den israeliska tron dör ut borta i Babel. Den bestod inte provet. Ni vet, om man har varit i det främre orientaliska museet, asiatiska museet i Östberlin, och sett paradgatan ifrån Babylon, som det finns delar av på detta museum, paradgatan med Ishtarporten, och så tänka sig att på de här, den här gatan har de fångna israelerna gått, och så har då folkskarorna stått ovanför och behånat dem och jublat Marduk är konung, Marduk är konung, och så uttalat en massa fula tillmälen om Jahve, som de då hade lärt sig namnet på kanske eventuellt, och avhånade den där lilla folkspillran. Men vem bryr sig om Marduk idag? Men Abrahams, Isaks och Jakobs Gud, Jesu Kristi Gud och Fader, honom tillber vi och dyrkar, och hans rike sig allt mera utbreder och förklarar, som det står i psalmen. Denna tids herrar går, men vår Herre kommer. Det är alltså i den här situationen som Guds uppenbarelse, så att säga, når starkast och djupast. Och i Jesaja så ska man tro på Gud Jahve, därför att han är den levande guden. Alla andra gudar är bara döda bilder. Och i kapitel efter kapitel här, från kapitel 40, så kommer nu en oerhört hån av de andra gudarna. Och det är ju verkligt modigt, alltså. Va? Det är ju ungefär som om man skulle ha tro och sitta i ett Hitlerfängelse 1941, när Hitler står på höjden av sin militära makt, och säga att Hitler, det är ett as till människa, och hans ideologi och hans rike kommer att slå sönder och samman, och kommer sen för evärdliga tider att vara skamfläcken för mänskligheten. Att våga säga det i den stora hallen i Berlin 1941, det hade varit profetisk tro. Men det är exakt det som Jesaja här säger i Jesaja 40: vid vem vill ni då likna Gud? Vad finns honom likt att ställa vid hans sida? Månne ett avgudabeläte, det gjutes av någon konstnär. Guldsmeden överdrar det med guld, och med guld, silversmeder pryder så guldsmeden det. Den som inte har råd att offra så mycket, han väljer ut ett stycke trä som inte ruttnar. Söker sin förfaren konstnär som kan förfärdiga ett beläte som ej faller omkull. Ni märker ironin, alltså, det bara skvätter om det. Eller vi kan ta 44:12. Smeden tager sitt verktyg och bearbetar sitt smidig glöden. Han formar det med hammare, han bearbetar det med kraftig arm. Till äventyrs får han därvid svälta, så han blir vanmäktig och försaka att dricka, så han blir matt. I motsats till dessa avgudabilder är det Gud Jahve alena som äger liv och kraft och personlighet. För det andra, Gud är den handlande guden i skapelsen och i historien. Ta Jesaja 40:25. Vid vem vill ni då likna mig, så jag skulle vara som han, säger den helige. Lyft upp edra ögon mot höjden och se, vem har skapat allt detta. Det har han som för härskaran där uppe fram i räknade hopar. Han nämner dem alla vid namn. Så stor är hans makt, så väldig hans kraft, att icke en enda uteblir. Här har vi ju en förkunnelse, en undervisning om Gud som den som uppehåller skapelsen. Och i vers 22 har vi en undervisning om Gud som skaparen. Han är domaren, och han är ju frälsaren, förlossaren. Först av Israel,
och sen av hela världens folk. För det tredje, han är den talande guden, den som förutsäger. Det är rätt intressant. 41:26. Vem förkunnade detta förut? Det gäller Kyros. Så att vi fick veta det, eller i förväg, så vi kunde säga att du hade rätt. Ingen fanns som förkunnade det. Ingen som lät oss höra det. Ingen som hörde er tala därom. Jag är den första som säger till Sion, så där är det. Den första som bringar Jerusalem detta glädjens budskap. Alltså, Gud Javé är den som förutsäger en sak. Han lovar en sak och han håller vad han har lovat. Detta spelar en enorm roll i Jesaja-argumentationen i de här kapitlen, som ni kan se om ni läser sen. Och det är klart, här utsätter sig ju profeten och de troende för en väldig risk egentligen. Därför att det är ju ett skeende som inte bara äger rum i den inre världen, så att det aldrig kan egentligen falsifieras. Man kan alltid säga att det har skett, för ingen kan säga motsatsen. Men här är det ett skeende på den yttre historiska scenen som profeten förutsäger och som kan falsifieras. Det är anmärkningsvärt. Så här är det verkligen fråga om profetisk förutsägelse och en historisk konkret uppfyllelse. Så att man kan säga att det ena är en uppfyllelse av det andra. För det fjärde, Gud är en missionerande Gud. Låt oss nu slå upp 49:6. Men här kommer nu det universella motivet fram. Väldigt tydligt, väldigt klart. I en av de fyra tjänaresångerna i den tredje. Det är för litet för dig, då du är min tjänare, att allenast upprätta Jakobs stammar och föra tillbaka det bevarade av Israel. Jag vill sätta dig till ett ljus för hedna folken, för att min frälsning må nå till jordens ända. Det här spelar ju en utomordentlig roll sen i Nya testamentet, det här bibelstället. Ett ljus för hedna folken, för att min frälsning må nå till jordens ända. Men detta universella perspektiv, det är hela tiden dock fråga om att folken ska komma till Jerusalem. Slå upp Jesaja 2. Det ska ske i kommande dagar att det berg där Herrens hus är ska stå där fast grundat och vara det yppersta bland bergen och upphöjt över andra höjder. Och alla hedna folk skola strömma dit. Och sen finns det då parallellcitat i Mika 4 och Zakaria 8:20 som är huvudställena. Det är den här centripetala rörelseriktningen från periferin in mot centrum upp mot Jerusalem. Och den, som jag sa, den bryts av en centrifugal riktning när Jesus säger gå ut i hela världen och gör alla folk till mina lärjungar. Låt mig till sist då bara säga något om Jona. Denna fantastiskt roliga och allvarliga bok. För jag tycker den är minst lika allvarlig för oss som den någonsin var för det judiska folket. Låt oss slå upp Jona bok. För det är den enda sändande texten i hela Gamla testamentet som jag har kommit på. Det Gud säger till Jona i scen 1. Stå upp, bege dig till Nineve, den stora staden, predika för den. Till deras ondska har kommit upp inför mitt ansikte. Lägg märke till att det finns väldigt lite av en identifikation och en omsorg och en nöd för hedna folken, för Gojim i Gamla testamentet. Det tillhör Nya förbundet, återigen.
Däremot finns det en enorm omsorg och nitälskan för Guds ära och Guds härlighet i Gamla testamentet. Israels folk som missionsfolk är väldigt teocentriskt. Men det är ju inte speciellt inriktat på folk och människor. Det är inriktat på Gud och Guds ära. Man är inte känslig för det på något sätt. Därför är man inte känslig för en massa religionskritik heller. Hur kan Gud göra så om han är kärlekens Gud? Liksom den frågeställningen skulle inte bita på en israelit i Gamla testamentet. Han skulle inte känna udden i den invändningen faktiskt. Därför att han ser allt som ett sätt för Gud att visa sin härlighet, visa sin rättvisa och visa också sin barmhärtighet. Men i Jonatexten, här finns det alltså en omsorg, här lär Gud folket en omsorg för hedningen faktiskt. För att när Gud förebrår honom så säger ju Gud så här: du ömkar dig över resinbusken och jag skulle icke ömka mig, här har vi det, ömka mig över Nineve, samma ord som Jesus i Matteus 9, ömka mig över Nineve, den stora staden där mer än 100 000 människor finns som inte förstår att skilja mellan höger och vänster. Men alltså det är en rätt sällsynt passage i hela det gamla testamentliga materialet. Då Gud så att säga medvetet försöker få Israels folk att ömka sig över hedna folken. Att identifiera sig med deras nöd. Att tala ett omvändelsens budskap till dem. Och Jona han står ju upp mycket riktigt i vers 3, men för att fly till Tarsis. Han saboterar den plan som Gud har för honom och egentligen som Gud har för sitt folk visavid folken. Så det är ett exempel på sabotage av Guds missionsplan. En slags blindhet inför Guds missionsplan. Och jag måste ju säga att vi har ju all anledning att ta åt oss det. Hur lyder vi när vi jämför oss med Jona? Och därmed så sätter vi punkt och vi ber tillsammans. Herre himmelske far, vi förstår egentligen väldigt lite av ditt suveräna handlande med mänskligheten, med Israel och med folken. Men Herre, vi ber dig att det ljus som vi har fått ska vi vara trogna emot. O Herre, att du skulle förlösa oss ur vår provincialism och vår självbelåtenhet. Få oss att lyfta upp ögonen och se utöver vår egen privata situation som vi suckar och jämras över så ofta. Och vårt samfunds, vår kyrkans, vår institutions och rörelses situation som vi också jämrar oss över. Och se hela folkvärldens situation, över vilken du gråter mest idag. Och för vilken ditt hjärta klappar mest idag.